Vad ser mitt vänstra öga? Är det du? Oh, hej du. Ja, vad kul att se dig. Det var ett tag sedan sist du. Ja, länge sedan. Vad gör du nu för tid? Ja, jag läser mest Bohuslänningen faktiskt. Jaha. Har du något, hittar du något kul i tidningen då? Ja, det gör man faktiskt. Det finns mycket material. Jaha. Du, det senaste jag tänkte på nu, det var ju det här med volontärarbete på Skarsjövallen. Jaha. Ja. Ja, det vet jag inte mycket. Jag vet ju att det var mycket skriverier i tidningar om pengar och så. Men... jag känner en som jobbar där faktiskt. Kalle heter han. Nej, men, är det inte Kalle? Hej, ja. Kalle. Ja, hej, hej. Vad gör du här? Ja, jag är ju uppe på Skarsjövall. Jag är en sån här volontär. Tränar du här nere i Jönköping? Nej, jag tränar inte. Jag är uppe på Skarsjövallen. Jag klipper gräs och kritar planen inför tjejmatchen på söndag. Jaha, men om du gör allt det, vad gör vaktmästarna då? Vilka vaktmästare? Uddevalla kommun har inte råd med någon vaktmästare. De lägger alla pengarna på konsulter. Och konsulter, de klipper inte och krattar inte gräsmattan. De drar inga kritsar, inga vita linjer heller. Nej, du. Det stämmer det. Ja, då får du väl gå dit och kratta då. Ja, får göra. Du, det är faktiskt så det där med gratiskonsulter. Inte 17 är de gratis. Nej. Jag hörde nu, det var 130 000 det kostade. Men det var ju en struntsumma, sa kommundirektören. Oha. Det var ingenting. Men det var ju, råkar ju faktiskt vara samma summa som det kostar för kommunen att ta hand om Skarsjövallen. Ja, det är möjligt. Jag hörde att när kommunen när de stängde ner på LSK det med Skarsjövallen, då sparar kommunen mycket pengar. Asså? Ja, 11 000 sparar man. Ja, det var mycket. Ja, för det de sa var, det var att man kan ju inte hålla på och ge skattebetalarnas pengar till något som är stängt, va? Nej. Men nej, du vet, då var man noga med juristerna minsann, men inte med kinesprojektet. Kinesprojektet? Det låter intressant. Ja. Du får berätta mer. Det verkar ju konstigt. Är det något Lucia-tåg eller vad är det frågan om? Ja, inte vet jag. Ja. Inte kan de språket heller, tror jag. Nej. Ja, men det var så här. Det var några politiker var det som hade hållit på med en sån här avsiktsförklaring. Ja, just det. Ja, om att kanske bygga infrastruktur i Uddevalla då med något kinesiskt bolag. Gratis det också minsann. Ja, gratis. Ja, men då är ju deras lycka gjord. Men jag tror ju att man måste gå in rätt mycket och utreda sådana allvarliga projekt, va? Och det är klart, det går ju åt många middagar. Och nu hörde jag ju här senast igår att det var ju borta alla kvittorna. Ja, det är jädra röra det där, måste jag säga. Men det vet ju inte lätt för dem heller, för att det är mycket de ska göra. Det är så mycket som man bör, som man kanske inte gör, va? Ja, men i alla fall, när de fick det här gratis då, då fick man istället pengar över till en ny konsult. Mm-hmm. Jag kommer inte ihåg vad han heter, Pelle Jöns eller något var det. Ja. Som skulle utreda om den här utredningen som hade gjorts, va? Ja. Om den stämde. Ja. Eller om man behövde utreda en gång till, va? Ja. Ja, för att se om man kunde spara mer pengar då. Ja, just det. Ja, något. Men priset måste ju ändå tas med den här badhusutredningen. 40 miljoner på 15 år. Jag menar, Oj. Det kostar ju... Och vad ska de små pengarna tas, tror du? Det blir det sociala, det tror jag det. Och det är ju ganska tacksamt att ta därifrån, har jag hört. Vart är du på väg? Jag är på väg till Näl. Äntligen blir jag av med gipset. Men oj, vad klockan har blivit mycket. Nu måste jag skynda mig för att jag ska hinna med sopbilen. Sopbilen? Var det något aprilskämt eller? Nej, du vet, det är tragiskt. Det är regionen, de har haft möte nu och nu har de diskuterat både sopbilen, brandbilen. Jag vet inte 17 vad det var mer. Sopbilen, brandbilen och postbilen. Oha. Kunde vara med där och hjälpa till när det var sjuktransporter. Nej, jag vet inte riktigt. Men... jag tänkte i alla fall sälja min bil och åka med buss. Ja, men det är bra, vet du. Det är bra.
Men du, då kanske vi kan ta postbilen till Skarsjövallen så får vi se om vi kommer fram. Men vart är du på väg nu då? Mamma, jag söker ju efter detta bannade badhus. Alltså, igår skulle du vara i stan. Idag skulle du vara på Rimnersområdet. Ja, och imorgon, ja, vem vet vad det ska vara imorgon? Vet ni? Nej. Nej. Sorry. Nej. Ja, jag får väl skydda mig och fortsätta leta innan det försvinner igen. Det ligger väl på Skarsjövallen nu. Det gör väl det. Och du har väl med dig bakkläderna? Jajamän. Ja, då ses vi där, du. Ja.